Klubb TV presenteras i samarbete med One Partner Group, rekrytering och bemanning, Riks FM, John Scotts och SKAB. Tråkigt, jättetråkigt att förlora igen. Vi återigen en jättebra insats av grabbarna. Jag tycker vi första 20-30 minuterna i första halvlek tycker jag kanske det bästa på vi har gjort sedan uppehållet egentligen offensivt. Vi skapar och kommer till mycket inläggslägen och vi är nära och vi tar inläggen när vi kan. Vi har pratat om det, att våga slå in bollen och våga gå på avslut. Och alltså jag tycker vi ändå en bit på vägen där vi skulle kunna ta ännu fler avslut. Men intentionerna fanns där. Jag tycker ändå killarna försökte och ville mycket. Sen blev det väl lite gå ner efter en stund där och kom ut i andra halvlek där det blir lite mycket svajigt kanske, lite mycket omställning på båda hållen blir jobbigt. Men de gör en insats jättebra. De tyvärr, Mjällby gör två mål som bygger på stort självförtroende. De två som gör det, det ser man liksom. Och, ja, första målet, en bra prestation av deras forward som kanske inte egentligen ska släppas till, men det blir mål. Och det andra målet de gör är en drömträff, så den gör han nog inte mer sådana mål på kommande 10 år. Så tyvärr, två mål som är jobbiga när vi har en 1-0-ledning där vi ändå tycker vi jobbar in det och vi jobbar bra på fasta. Vi jobbar och är lite tryck i boxen. Så att det är tufft, ligger leda med 1-0 och förlorar med 2-1 när vi ändå gör en sån insats. Är tufft, så att ja. Det är väl min summering. Rent spontant, så vad känner du att måste bli bättre för att vi ska ta mer segrar framöver? Ja, alltså det har väl egentligen varit både mot Syrianska Öster och idag är det ju det här lilla extra fram att man riktigt, riktigt tror på det. Men det är också svårt. Det är människor, det är inte bara fotbollsspelare, utan i motgång så är det tufft att göra det här lilla extra. Och det är tufft att kanske våga göra det lilla och tro på det hela vägen. Och det är tufft och det är svårt, men man ser på, om man jämför om de målen som Mjällby gör idag, bygger egentligen på stort självförtroende bland de två individerna som bara gör det, där vi kanske inte riktigt hade gjort det på samma sätt. Men killarna försöker hela tiden och vi kommer till inläggsspel, vi kommer till avslut och vi har x antal avslut på målen då, framförallt sista minuten där vi kunde fått mål. Men tyvärr, i motgång så blir det inte mål där, i medgång så blir det mål där. Och vi får jobba hårdare med det offensiva spelet. Defensivt gör vi jättemycket bra i omställningsspelet, framförallt då när det är mycket omställningar och ligger rätt. Vi kanske inte låg lika rätt idag i defensiven som gjort de andra matcherna, men samtidigt så har vi ett högre pressspel som vi vill ha komma åt lite. Och vi ligger rätt i det och vi gör mycket bra, så att vi har börjat jobba på det offensiva mer och mer i träning. Men vi ska jobba mer på det. Det är nöta. Flera nyförvärv klara. Ett av dem fick ju göra debut idag. Vad säger du om hans insats? Harris tycker jag är en jättebra match. Första 20-25 tycker jag är bäst på plan och vill ha mycket boll och ta med sig bollen i offensiva löpningar och ta jobbet hem i defensiva omställningar och vinner dueller. Det är klart att han har en träning bakom sig och kliv in direkt i startelvan, och vi kan inte kräva mer än han gjorde idag, utan jag tycker han var fantastiskt länge han orkade. Och sen är det mycket med relationer. Han är helt ny och idag spelar han med Mackan centralt och de löste det tillsammans bra, och nu ska vi bygga en vecka till för att hitta ännu mer med nya spelare. Får vi se om de blir spelklara till nästa helg, och det är ju en procedur där som ska göras innan det är spelklara, så att vi ska jobba hårt för att få alla spelklara, så får vi se vilka som är aktuella till nästa helg då. Tackar för en tid. Tack.